Nu ska vi träffa Mustafa Jama som har en CP-skada. Med hjälp av en pekpinne i pannan, en dators symbolspråk och internet kan han prata med sin omvärld. Cyberprotesen. Tänk dig en talande dator som kan säga det du tänker. Jag har varit och provat den här apparaten och tänkte att det skulle vara roligt att visa det för dig, pappa. Tack, Gabo. Tänk dig ett symbolspråk som datorer förstår och som du kan använda trots att du inte kan skriva. Kan du använda blissymboler på internet? Och tänk dessutom att koppla upp dig med det symbolspråket på internet och bli förstådd i stora delar av världen. No, if I should disobey my lord, I fear the doom of the tremendous day. Qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini. Say, Allah, I worship, making my religion pure for him only. Mustafa Jama kan inte tala. Han är 17 år och CP-skadad sedan födseln i Somalia. Genom lätta huvudrörelser styr han sin permobil. Han vill klara sig så mycket som möjligt själv. Mustafa bor på ett elevhem och går i gymnasiet i Angered i Göteborg. Och till kvällen väntar han besök av sin pappa och sina bröder. Pinnen i pannan använder han att kommunicera med. Och den är något av ett universalverktyg för honom. Pinnen, den använder han dels för att peka på sina symboler när han ska prata. Men han använder den också lite grann som sin, som en ersättning för händer och armar. Han kan peta på folk och han kan bläddra lite grann i böcker och så. Förlåt om jag känner mig stressad. Mm. Det är du väl inte ensam. Mustafa använder sig av Bliss som är ett relativt avancerat symbolspråk. Det finns olika typer av symbolskrifter för talskadade, men Bliss är anpassat för datorer, vilket passar Mustafa som gillar att skriva. Nu kommer alltihopa fram. Men du är på rad 15. Mustafa är mycket begåvad och förmodligen en av landets snabbaste blissare. Det är skrivet här då med både symboler och sen så är det vanlig skrift ovanför. Det var i höstas så var det en novelltävling, eller en uppsatstävling i Göteborg med omnejd. Och det var gymnasieelever och högstadieelever som tävlade. Och Mustafa skickade in en uppsats som han hade skrivit med hjälp av blissymboler. Och han vann, han fick ett delat första pris för den här novellen. Och det var väldigt kul. Han fick väldigt mycket uppmärksamhet i alla möjliga tidningar och på skolan och så. Och fick mycket kontakt med andra elever på skolan efter det här hade hänt. Där. Kör. Var det så? Klockan, ja, du missar klockan, ja, jag vet det. Jag märkte väl det. Men vi hinner nog en stund. Mustafa går i specialklass för handikappade där många har talstörningar. Nu är det dags för geografilektionen. Samma.
Klocka. Klok. Lärare. Har jag fått smöra för mycket nu? Jag skulle... vill... gå... till... Somalia. Du ska väl till... ja, just det. Till Somalia, ja. Du vill åka tillbaka dit, ja. Ja, visst. Är din flyttning frivillig? Nej, det var det inte, nej. Just det. Så att du flyttar ju, var ju alltså... Mätte du ifrån kriget, ja. Just det, gjorde detta, va. Så en av de viktigaste är att du tvingade iväg då familjen, va. På grund av kriget, just precis. Ja. Jag tror att datortekniken kan komma att betyda mycket för Mustafa. Nu skriver han ju mycket noveller och dikter. Och det är viktigt för honom att göra det. Han gör det ju med, dels med blissymboler och dels med bokstäver. Och det finns ju andra, det finns ju stödjande program. Om man skriver med bokstäver och har svårt att stava, så kan man också ha hjälp av ordprediktionsprogram, kallas det. Att man får hjälp, om man skriver ett par bokstäver så får man förslag på vilket ord det kan vara. Och så kan man med hjälp av en tangenttryckning få upp hela ordet. Det kommer hela tiden sådana nya hjälpprogram. Mustafa har i stort sett samma lektioner som vanliga elever, som gymnastik och mediekunskap. Även glass. Bor du på elevhemmet eller hemma? Jag bor på trevligt elevhem. Mm. Min kvinna. Tack, tack. Men jag fick inte att höra mig själv. Så du ser. Vad sa du? Vacker kvinna. Tack, tack. Underbar. Han har ett väldigt behov av nya ord och nya symboler. Som är alldeles omöjligt att tillfredsställa. Det får ju inte plats på det bordet han har. Och det går inte, det finns inte symboler gjorda, utan man får skriva ord. Vi har ju pratat en del om att han skulle kunna använda ett talande hjälpmedel. Det finns många olika hjälpmedel att välja ibland. Sådana som styrs via tangentbord eller de som använder andra metoder. Det när man får läsa meddelandet och de som har talsyntes. Jag ska äta lunch här idag. Har ni något vegetariskt? DART, ett dataresursteam i Göteborg, ligger långt fram vad det gäller hjälpmedel för talskadade. Man har många olika typer av apparater och använder såväl hög som låg teknologi. Vad heter du? Till exempel... Kan du vara snäll och hämta min diskkarta? Mm. När vi träffar de här individerna som kommer hit och behöver hjälp, så tittar vi då på hur ska den här personen, vad ska vi kunna bygga upp för ett AKK-system? Och det AKK står för alternativ och kompletterande kommunikation. Då är det väldigt viktigt att se till helheten och till bredden. Och att Mustafa då, eller vem det nu är som kommer, behöver olika saker för olika situationer. Och att han inte ska vara beroende bara av en apparat. Framför och kvinna ser hur du skjuts stark. Alltså att jag ska stå framför videokameran och säga att jag ska spänna mig för kvinnorna. Mustafa är väldigt duktig på att uttrycka sig med de möjligheter som han har just nu. Han har ju en standardkarta med standardsymbolerna, blissymbolerna och lite skrivna ord.
bredvid och lite extra symboler. Men han gör sig alltid förstådd med hjälp av det. Det är mycket han vill uttrycka som inte finns med på kartan. Mustafa är muslim och ber därför regelbundet vänd mot Mekka. I skolans omklädningsrum hjälper hans vänner till med den rituella tvagningen. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya 'ala s-salah, hayya 'ala al-falah. Qad qamat s-salatu, qad qamat s-salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Bliss är ett symbolspråk. Färgerna på kartan representerar olika ordklasser. Så de blå här, det är pronomen, du och han och hon och så. De röda är verb, till exempel smaka, sitta, ligga. De gröna är adjektiv, elak och rädd. Och de gula är substantiv. Boll, klocka, glasögon. Då är det bara att läsa sen. Står kanske sen? Det är bara att läsa. Vad sa du då? Vad heter ni? Milke. Gotza. Come on, tell me. What do you want? What's your name? Do you have it in printing here? M? You Mustafa. Good. Mustafa. You're Muslim. Right. No. That's fast conversation, huh? Talk to a computer. Let them fix your computers. You can push with this button on a computer. Let you program a computer. Then you see how smart you are. Många av de här hjälpmedlen har ju digitalt tal, alltså som är inspelat mänskligt tal. Jag behöver hjälp. Jag behöver hjälp. Mm. Men här vill jag visa ett exempel på en fiffig kombination av hög- och lågteknologi. Det här är en Macor då. Och den här har mina kollegor gjort till en kille som går i skolan här på Bräcke Östergård. Den här kan han bara ha så här över axeln. Så fäller han upp den. Sätter den på bordet. Och så har han alltså både sin egen personliga blisskarta och sitt kommunikationshjälpmedel. Kan du komma ut? Hej! Mustafa ska snart få prova ut en taldator, men än så länge får han klara sig på det gamla sättet. Hej! Med pekpinne och blisskarta. Lägger i någon korg eller? Till kvällen kommer familjen på besök och då behöver han något att bjuda på. Naturligtvis skulle inhandlingen ha gått lättare med en talande dator. Men då gäller det att hitta en som både passar Mustafas personlighet och hans handikapp. Det är ett sånt vanligt tangentbord där du skriver och där du kan lagra meningar också som du har, som du kör med kortkommandon sen. Så att du behöver inte skriva om och om igen. Och den har du alltså syntetiskt tal. Och det har även denna. För den som inte rent motoriskt klarar att skriva från ett tangentbord, men som ändå rent språkligt är en skrivare, så kan man alltså styra den här med en kontakt. Och då skannar den. Där kommer bokstaven upp. Hej. Hej, säger han. Men här ser ni också då, det här är lite fiffigt, att mottagaren också får texten. Det är maskiner som bygger på förinspelat material istället för talsyntes har fördelen av att låta naturligare. Och assistenten kan lätt spela in de meningar som behövs. Och det var en fet liten gris. Och det var en fet liten gris. Så enkelt är det. Och där kan jag koppla fram samman flera rutor också då. Det här är ju väldigt viktiga uttryck för många av de här talhandikappade. Jag har
lysande exempel på den här blissstrategi som vi nu har utvecklat. När våra projektpojkar skulle få börja använda de här avancerade hjälpmedlen, så de fullkomligt älskade alla de här uttrycken som faktiskt bara gör sig i tal. Det finns ett strålande exempel på aktas jag inte, vad var det en kille sa, aktas jag inte tar i med hårdhandskarna. Ja, nu har du kört huvudet i väggen och massa såna här, kasta inte sten om du sitter i glashus. Och, för det är ju såna uttryck som är roliga när de hörs. De blir ju mycket roligare i tal. Mustafa besöker ofta stadens moské. Med hjälp av pekpinnen och blisskartan kan han ibland också predika. Men han är då alltid beroende av en tolk. Om vi är religiösa, vi måste acceptera problemen. För Mustafa handlar det alltid om att vara beroende av omgivningens hjälp när han till exempel ska förflytta sig, studera, tala, ja nästan allt. Han har därför stora förhoppningar om att taldatorn nu ska ge honom en större självständighet. För nu är det ju så idag att detta är ju din standardbliskart och så har du ju massa extra symboler. Men till det här programmet som ligger i Delta Talker nu så finns den här kartan som ser ut på det här viset. Den känner du igen, va? Mm. Det är alltså standardkartan med alla symboler som du har här. Och allt som du har på din standardkarta plus, ska säga, ja, flera hundra ord till kan du alltså nu säga med Deltatåken. Med Deltatåken kan du alltså säga alla ord så att de böjs riktigt. För det är ju det som blir skillnaden när man använder en talapparat jämfört med när du använder kartan. För när du använder kartan så är det kanske Ingrid eller någon annan som läser eller säger vad du säger. Men med Deltatåker då så får du ju mycket större ansvar, kan man säga. Och då är det viktigt att det låter riktigt. Men det som är riktigt bra är ju att om du har meningar och uttryck som du ofta säger som kommer tillbaka. Det tror jag att du har. Då kan vi alltså lägga in dem som ett tryck här. Du trycker på en knapp och så har du sagt hela meningen. Jag älskar dig, min vän. Så lätt var det. Älskar dig, min vän. Stora ord. Helt av mitt land. Jaha, vi har lite glassar här. Så vi kan titta på vilken sort vill jag ha. En Victoria. Mustafa är ju en kille som lockar andra människor till sig. Och det är ju på sätt och vis unikt, för han gör det man vill tala med honom. Och jag har ett minne av att jag hade hört att det gick en kille på Angereds gymnasiet som var så duktig blissare. Och så satt jag inne i stan och väntade på bussen en dag och så helt plötsligt 30 meter bort så ser jag, där är han, och han höll på med pinnen där. Och då kände jag mig, jag skulle vilja gå fram och heja. Och nu hade jag ju en bakgrundskunskap då, men så det gjorde jag inte, men på något sätt tror jag att han är en människa som lockar. Och det stämmer ju sen när man pratar med honom, för han är ju väldigt duktig kommunikativt. Han vet ju vilka regler som gäller. Och det tycker jag är lite unikt. Han ger alltid feedback till samtalspartnern. Han frågar, jaha, hur är det? Gjorde han ju här med mig idag. Han frågar, hur är det själv? Hur mår du?
Han är inte inne i sin värld, utan han delar världen med den han pratar med. Sen kan du ju tala med någon som är i ett annat rum. Det är du inte heller så van vid att kunna, eller hur? För du behöver alltid ha någon närvarande. Nu kan du ropa med den, så kan du höja volymen och så kan du larma och tjuta och så folk kommer springande. Så kan du ringa. Skulle kunna programmera in ganska mycket och ringa. Du gör dig hörd i telefon. Du kan ha omgivningskontroll kopplad till Deltatåkan. Så att du styr hela din omgivning via den. Dörrar och tv och lampa. Allt för det. Ja, just det. Han får med sig en deltatåg hem för att träna. Och det krävs mycket träning för att lära sig alla hundratals kortkommandon och programmeringar som är möjliga. Han kan också koppla deltatåken rätt in i datorn. Han har en väldig kraft inom sig, verkar det som. En väldigt ambitiös. Väldigt, han vill hela tiden lära sig nya saker och han är nästan den enda eleven, tror jag. Jag har träffat som blir ledsen när han får ledigt från skolan och så. Han blir inte alls glad om han får sovmorgon, utan han vill jobba. Han vill ha påfyllning hela tiden. Mat till huvudet, säger han. Ja. Det är att han vill ha stimulans och han vill ha mycket att tänka på. Och nya saker. Påfyllning hela tiden. Dart i Bräcke är först med många uppfinningar, som till exempel det här bordet. De har även utvecklat nya anpassningar för andra befintliga apparater. Även de här, alltså de här apparaterna kan ju också styras med en liten kontakt. Så att man stegar sig fram. Man behöver inte kunna trycka på dem så här med handen. Den här är lite fiffig för att den kan styras med lampa. Som man har, alltså en peklampa som man har fastsatt då på huvudet. Hej, jag heter Anna-Karin. Den här lampan som ni ser, den ger ju inget ljus. Och då hade vi en annan kille här inne som har en lampa som han styr sin omgivning med och som han pekar på sin blisskarta med, som ger ljus. Och helt plötsligt skulle han ha en deltatalker och en lampa till. Då satt han med två olika lampor. Så vår tekniker här på Bräcke Östergård, han har tillsammans med den logopeden och arbetsterapeuten gjort den här lösningen. Byggt ihop den här lampan och gjort den till en. Det är också unikt. En annan unik sak är brukargruppens hemsida för blissare. Internet är en fantastisk möjlighet för talskadade att kommunicera med varandra. Kan du använda blissymboler på internet? Ja. Du kan det? Det börjar komma fler, mer och mer. Det kommer mer och mer. Med blissymboler. Hemma väntar nu Mustafa på att hans familj ska komma och hälsa på. Logopeden Ingrid hjälper honom att programmera datorn och göra i ordning inför besöket. Välkommen. Undrar inte gå på välkomna. Det gör nog inte. Då var den här igen. Jag älskar dig, min vän. Hallå, Mustafa. Hej, jag är Oj. Staffa, hallå. Jag har varit och provat
inför apparaten och tänkte att det skulle vara roligt att visa din mobil, pappa. Tack, grabbar. Jag har köpt fruktjuice alldeles själv. Vill du smaka? Ja, tack. Ja, tack. Can you see it well? All the figures here. Ja. Ja. Very good. Morfar. Mycket lättare. Thank you, Mustafa. Trots han har svårt handikapp, men han är mycket, mycket positiv och mycket glad hela tiden. Och han har en stark vilja att lära sig och upptäcka nya saker hela tiden. Ja. Och Allah vill. Inshallah, det betyder? Om Allah vill. Allah, det betyder good. Before it was difficult to understand unless you know the figures, what he says here, see? But now the machine tells you what he said. And that's a very, very, very wonderful thing. The rule with Mustafa, the machine, the new machine. Yes, a problem. Thank you, man. And beat. Cyberprotesen. Visste du att det finns en armbandsklocka som kan tala om när telefonen ringer? Och visste du att du kan tala teckenspråk över en vanlig telefonlinje? Och det går att få en dator inkopplad direkt i huvudet så att man åter kan höra fågelsång efter åratal av total tystnad. Missa inte nästa program i serien Cyberprotesen.